Victoria. Thank you.
Thank you.
coach snackade med domaren efter första perioden. Han sa väl, nu fan tar du utvisningar på svenska laget så vi vinner. Berges, fan. Thank you.
Målet med ut andra torg. Det är fan vad skönt att se, grabbar! Va? Gött att vinna, eller hur? Eller hur? Ja! Underbart, alltså. Ring! Ska ni höra en jävla? Upp och slå, kom igen nu! Ska ni höra en jävla bifan? Ring ihop er! Vänta, jag ser till er i klara. Va? Det här tar vi för er, den här serien vi kan vara för er. Nej, jag kör bara 4-5-6 nu. Vänta. 1, 2, 3. Ett fyrfaldigt liv för stegen! Det lever! Vi är med! Hurra! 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 Underbart kul att se, grabbar. Ni förtjänade verkligen den här vinsten. Och så vi kom tillbaka och blev lera i slutet. Och sen lägger vi den på straffar. Så jävla roligt. Det är inte målet. Thomas. Eller alla var ju på den där inne och sen till Thomas. Ja, grymt kul att se. Sjukt stolt över er. Så jäkla kul att stå i båset och coacha er. Det finns inte så mycket att säga för oss, så ni får sitta och njuta för det här. Vem har den här av? Jag! Första tacklingen! Ja, fan. Han är som ramlar själv ju! Första riktiga skottet! Hejo! First shot! Big money, money, big money, money! First goal! Det känns som att vi måste lika råda sen. Vi kan ju inte få någonting ju. Nej, exakt. Ah. Men du kan få lite annat sen. Grymt. Elvakt, någon gång på bussen. Jag har hur mycket tid som helst. Njut av det här. Gå kolla på bilder. Drick, duscha. Jag går lite skön musik också. Ja, lite skön. Njut av det här. Jag kör det hela på en glas. Ja, nu är det fan. Vänta, låt. Kör det in med dig. Ja, jävla match, boys! Nej, det här kommer så här, boom!